Lite videodagbok i socialrobotprojektet vecka 2. Vi har haft sista veckan nu av de här 2 veckorna. Vi kommer fortsätta jobba såklart. Men boys, berätta lite, vad har den här veckan bestått av? Vi har arbetat med Phone RTC. Vad är Phone RTC då för något? Det är en videolänk mellan 2 enheter. Mm-hmm. Hur har det gått med det? Det har gått sådär. Ja, det fungerat riktigt. Nej, just Phone RTC-biten fungerar inte än. Men vi har kunnat länka ihop dem i alla fall. Mm. Hur menar du länka ihop? Koppla dem via socket. Okej, så vi har 2 stycken appar som kan skicka via internet saker till varandra? Mm. Ja. Yes, men inte videolänk? Nej. All right, det är en bit på vägen i alla fall. Fan vad gött. Okej, vad är senaste developments då? Det är väl att man kan köra. Man kan köra? Ja. Man kan köra från, så man kan ha mobilen på och den styr då... Ja, den styr roboten via Bluetooth. Och så sen har vi denna som är då kontrollerar, skickar datan till mobilen som sitter där. Så man styr den i 2 led typ. Okej, så det är en kontrolltelefon här borta kopplad till internet. Där du kan trycka på knappar och grejer. Och sen har vi en mobiltelefon på roboten här. Som också är kopplad till internet. Men den är också kopplad till själva roboten. Så när den får ett meddelande om att köra någonstans, då skickar den vidare det till själva roboten och roboten kör. Så det betyder att man kan med denna roboten rent tekniskt vara hur långt bort som helst, tror vi. Mm. Ja. Så länge man har internet? Ja. Coolt. Fan vad gött. Då är vi nöjda att vi har kommit en bit på vägen i alla fall. Ja. Sweet!